Det började den 9 januari 1955 då den motorintresserade Herbert Larsson ville starta en förening i Skene som skulle syssla med motorsport. Det första träffet på Vallgården samlade 20 personer. Idag är det många, många fler som kommer. Det är inte så många, men det är ändå många om det. Så är det. Men man gör så gott man kan. Mer kan man inte göra. Eller hur, Reine? Nej, så är det. Så är det. Ska ju ha vi i alla fall, den saken är klar. Det är därför vi håller på med detta. Det är roligt och så gemenskapen och allting, det är kul. Och så är det då att när det är en farfar och detta är en morfar så blir det ju lite familjekamp i detta, va? Ja. Yeah. Folkrace är en bilsport i Sverige. Folkrace körs på banor av grus eller asfalt med täckta bilar som är typbesiktigare i Sverige. Bilarna måste vara byggda enligt vissa säkerhetsföreskrifter. Bland annat ska de ha skyddsbil. Innan varje tävling ska alla tävlingsbilar besiktigas av teknisk funktionär så att de håller de säkerhetskrav som ställs i reglementet. Maxhastigheten ska inte överstiga 80 km i timmen, men det finns de som kör fortare än det. Banan ska dock vara byggd så att man inte ska kunna komma upp i högre hastighet. För en som inte begriper sig på alla sådana här grejer, vad är vitsen med att hålla på med de här tävlingarna? Nej, tidsfördrift, inget bättre för sig. Ja. Kör du många bilar eller? Nej, jag kör inte så mycket. Jag kör kanske, vi brukar köra någon tävling per år bara. Okej, det var. Oftast har man inte med sig bilen hem så att man får göra en ny bil liksom. Men man kan ju riskera att vara tvungen att sälja den efteråt också. Ja, det höll jag nästan till att man får göra det. Men har det blivit att du byter lite bilar då? Ja, det blir typ en tävling per varje, en bil per tävling blir det. Åker du runt i landet på flera ställen då eller? Ja, vi har varit lite överallt. Tomelilla, Gotland, Vimmerby. Okej. Lite runt om. Men det är inga prispengar i sånt här tror jag? Nej, det är väldigt sällan. Någon gång kan de ju ha lite summa till avnåtsvinnare och sånt, men det är inte så ofta. Vissa tävlingar har det, men... Det går ett rykte att du är i vinnarklassen, är du det? Kanske, det återstår att se. Men hur många tjejer är ni ungefär som kör? Vi är 12 kvar i omgången nu. 12 kvar, okej. Hur många var ni från början? 14 tror jag. Okej, då. Jag orkar inte ställa mig och byta topp. Jag orkar inte byta topp idag. Ja, när det hämtar verkstaden, det är lugnt. Ja. Är du nöjd med körningen? Det gick bra. Okej då. Den gick bra. Okej då. Tills den inte gick bra. Okej då, men vi ska ut igen väl? Nej, det blir ingenting kvar här. Aj. Det blir ras. Jag lägger ner det. Okej då. Hur har det gått för syrran då? Har hon kört? Ja, hon står där. Okej, hur gick det för dig? Bättre än brorsan alltså? Ja. Ja, men du... Nej, nu ljuger du. Jo då. Nej, då vann mitt. Min bil låg i alla fall inte. Nej. Ja, men nu är det bra. Ja. Men du får jobba på att det blir fler tjejer som kör, för du sa till mig tidigare att det inte är så många. Nej, det är ganska dåligt med damer. Ja, okej. Ja. Hoppas det blir fler. Det är liksom både herrar och damer i samma race? Nej, vi kör inte mot varandra om inte damerna vill vara med seniorerna. Så det är uppdelat. Är det föreningen som bestämmer det eller är det regler som sätter upp det? Nej, det är regler från Svenska Bilsportsförbundet. Men vad tycker ni om det som tjejer? Men vi tycker det är bra. Vill vi vara med seniorerna så får vi det. Ja, för då är det både herrar och damer. Ja. Okay. Men seniorerna, killarna har inte rätt att köra med damerna. Nej, okej då. Det är bra. Seniorerna är ju tuffa och snabba och många har ju erfarenhet. Nummer 2, det står ju Oberg Jessica ifrån Karlskrona. Gunnar Wallidek, 19 poäng. Då har du det på andra sidan bara. Byta kyr, gör man det för att det kommer en massa stenskott i, eller? Ja, det brukar gå sönder med tiden. Ja. Hela stenar och vibrationer. Och det är värsta grejer. Ja, det som sitter i hans kyr. Jag låg i granar igår för mitt gick sönder. Vi hann inte laga det. Okej. Okay. Men nu har jag lagat det igår kväll med kemisk metall, så vi får se. Jag hoppas att det håller. Kan du återvinna kylarvätskan eller? Nej,
det är bara vatten. Så alltså, det är... jaha. Man kan börja tävla i folkrace i juniorklass det år man fyller 15 år. Från det år man fyller 18 år tävlar man i någon av seniorklasserna, herr- eller damklass. Det år man fyller 50 får den tävlande välja att tävla i seniorklass eller veteranklass. Ja, men nu körde vi tre stycken kvalomgångar igår. Juniorerna körde sin fjärde. Och idag nu så ska vi köra resterande kvalomgång 4 och 5. Och därefter så blir det dags för finalen. Och nu på förra mötet på morgonen så bestämdes till och med att det blir en superfinal. Så de kör ju en final för framhjulsdrivet senior, bakhjulsdrivet senior. Damerna kör en och veteranerna kör en. Och den bästa veteranen, den bästa damen, de två bästa framhjulsdrivna och de två bästa bakhjulsdrivna, de kör vad vi kallar för en superfinal. Men det är skoj. Det är, men du, varför ger man sig in på det här? Nej, det undrar jag med. Jag tror jag förlorade ett vad någon gång som gjorde. Och det är min dotter, så jag började i vuxen ålder. Jag var 46-47 när jag började, men det var barnen som man hängde på och det var ett kul grej. Den utrustning föraren måste ha ska vara flamsäkert material och består av overall, handskar, skor, skyddsluva, så kallad baklava, stödkrage för nacke, alternativt Hans FOR-skydd, samt en hjälm med maxvikt 1200 gram. Används Hans FOR-skydd 1900 gram. Och ska vara godkänd för folkrace. Ja. Är det några som står på det? Ja, vi är ett gäng här på Sajtböken. Vi är gäng här från Smygehamn och Sjöbo och Tummelilla. Va? Och vad är det? Tekmotor? Ja. Hur många gånger har du varit tvungen att sälja den här då? Många gånger har du varit tvungen att sälja den här då? Sälja den? Ja. Ja, men eftersom jag har så många så är det inte så många som hittar delar. Det brukar inte läppa ut, men man vet ju aldrig. Har du bjudat emot på din egen bil någon gång då? Jag brukar alltid fyra med 3-4 bud. Ja. Vad är det? Det är ju att jag måste vara för sluten. Tror det är 10 liters man får ha. Ja, det gäller alla bilar? Det gäller alla, ja. Okej, och det är väl brandrisken då? Det är brandrisken, ja. Det är att jag ska vara för sluten in till kupén. Ja. Men alla bilarna, de har någon typ av störtbåge för att skydda er då? Jajamän. Och hjälm måste ni ha också? Hjälm och utrustning, ja. Overall och handskar. Alltså är det en flamsäker overall? Jajamän. Man vill ju inte bara brinna. Nej, det är två lager. Jag måste dra. Har du kört den länge eller? Nej, i denna bilen har jag... Det här var andra tävlingen. Jag har kört denna. Ja. Men var kommer du ifrån? Jag kommer från Falkenberg. Falkenberg? Jajamän. Kommer jag ifrån. Ska du vidare till någon annan tävling mer också eller? Ja, inte som är inplanerad just nu. Nej. Nej, inte. Men det blir det. Ja, men det är bra. Då får se om man får behålla bilen. Men du körde igår eller? Jajamän. Hur gick det då? Jo, det gick ganska bra. Kom 3, 2, 1. Ja, men det är bra. Det är många poäng då. För... Ja, det är det. Men det är många poäng som står på spel idag med. Ja, men du får väl köra minst en gång idag då? Ja, minst 2 gånger. Minst 2? Jajamän. Så det är max 21 poäng man kan samla ihop idag. Ja, okej. Men det är vad, 21, det är vad man kan komma upp till eller? Ja, på 3 hit. Du får, vinner du ett hit så får du 7 poäng. Folkrace kom till Sverige från Finland 1981. På norska kallas sporten för bilcross, vilket inte ska förväxlas som ett svenska rallycross. Folkrace kom till Sverige med en avsikt, att det skulle vara en billig sportgren för det tävlande. Vintern 1981 kördes första provtävlingarna och det blev snabbt en succé. Vid årets slut hade man kört 63 tävlingar. Innan årsskiftet 1981 var det första reglementet skrivet. Efter drygt ett halvår hade 3837 personer löst tävlingslicens i Sverige. Varje år genomförs cirka 450 tävlingar på de cirka 130 banor runt om i Sverige. Största tävlingarna är semesterracet i Vimmerby och folkracefestivalen i Motala.
Folkrace är en bilsport som körs med äldre vanliga bilar. Därav kommer begreppet folkracedöden som syftar på att många bilar körs sönder i folkrace. Mellan då det är användbara som bruksbilar till dess det fått status som klassiska entusiastbilar. Därför har man på senaste år gjort förändringar i tekniska reglementen så att till exempel 16-ventilsteknik är tillåten, vilket automatiskt medför att nyare bilar kan användas. Men turbo- och fyrhjulsdrift är inte tillåtet. Men du, den här gamla Saaben, hur gammal är den? Kan det vara så här 80... Ja, skulle jag tro. 83 kanske. Men hur länge har du kört den? Uff, till och från i 5 år. Men du har inte behövt sälja den någon gång eller? Nej, inte den här. Den har inte gått så bra den här innan. Så att den har blivit såld. Okej. Men vad är det? Tanken var att den skulle gå bra igår, men det gjorde den inte heller. Nej. Men du, du har ju en syster också som jag träffade i fiket. Mm. Kör hon något? Ja, jajamän. Det gör hon, okej. Okay. Det händer. Ja, men det är bra. Jag hörde, det är inte så många tjejer som kör tyvärr. Nej, det är inte jättemånga, men det roliga när de kör är att de kan köra alla oss andra. De är ju lika duktiga. Ja, jo, men det är bra alltså. Ja, det är riktigt kul. Så där, de har man fått stryka några gånger med. Ja. Hur gick det igår för dig då? Jo, men det gick väl rätt så bra. Hur många poäng? Vad är det? Jag vet faktiskt inte hur många poäng jag har, men på andra plats och en tidsseger. Okej. När blir det dags att köra nu då? Ja, seniorerna ska ut först, sen är det vi damer. Så är det. Men vem av er har vunnit flest gånger? Ja, alla dagar i veckan. Det är nog jag. Okej, även om man har räknat på, i poäng? Ja, han leder med ett par. Okej. Jajamän. Så idag står kampen då? Eller? Ja, nu möts vi första heatet här med en gång, så att, får vi se. Så det är bara fläkten, den har inte bara brinna då? Nej. Ja, vad tur det. Ja, det rök ganska bra när den kom in på området. Så. Ja, det gjorde jag. Den är rätt varm. Ja, jag kan tänka mig det. Vilka är då grundreglerna för folkrace-tävling? Tävlingsbanan måste ligga på inhägnat område. Tävlingsbanan ska besiktigas av banbesiktningsman för folkrace. Hastigheten ska inte överstiga 80 km/h. Alla bilar är till salu för 8000 kronor plus 200 kronor vid anbud efter avslutad tävling. Startavgift får inte vara högre än 300 kronor för seniorer och 200 kronor för juniorer. We'll be right back.
kurs för en kväll. Aj, aj, aj. Han mår ju bra med det. Torsten, Victor Johansson och så är Toppe trea då. Vi snackar över lunch med Toppe. Nu får han ju skämma sig förbi Victor nu. Sigurdsson fyra och Jessica på en femte plats. Ja, nu är Bobby luft i alla fall. Gott arbete där, fruktigt här. Ja, och jakten. Det var nog det bästa han kunde göra, va? Rättra på vallen, det går in och ut. Och kommer ut på Ivar som gör han. Ivar som missar lite där borta. Ja, det har ju alldeles rätt till. Det var det absolut bästa han kunde göra på den. Och Victor är nära. Han fastar där. Han var ju jättebra med. Kommer Johansson ännu närmare om det är möjligt. Ja, det här är definitivt inte avgjort. Nej du, och då så hinner Torsten ut i alternativet. Ja, och kommer trailer förbi han då eller? Det gör han, vi har Toppe trailer på andra plats, bästa alternativkörare. Och nu är det ju inte så långt fram till Victor. Ska han få sin revansch, trailer? Och Salsten missar på inneplan. Jessica Åberg håller. Jajamän, kolla nu Solsten här. Ja, Fälke funkar det. Solsten tillbaka. Så är det. Jösses. Så är det rätt för Victor ska vinna extra tiden. Aj, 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 aj. Ja, så är det. Ja. Men samtidigt är det inte jättekonstigt att det blir punktering. Nej, det är det inte. Så som de kör. Funkar för Åberg också. Och Victor hinner ut före Toppe där. Ja, jag tror det är något fel med framvagnen också på den trailiska Saben. Åberg. Ja, det är fantastiskt på bästa sätt för Salsten kan man säga. Det var inga problem med de omkörningarna. Vindtrycket svek dem. Och då, vi har målflaggan ute i superfinalen. Fredrik Salsten. Gerås, mycket fort. Andra platsen till Victor Johansson. Nu får vi med det kanske.